Du ströp honom. Hur gjorde du då? Tog linan och ströp honom, helt enkelt. Men hur gjorde du? Du sa att du tog en lina och ströp honom, helt enkelt. Men hur gjorde du? –25 år har gått sedan en av lägenheterna i det här huset på Broxgatan i Östra Landskrona förvandlades till en blodig brottsplats. Mordoffret var en gravt alkoholiserad och sjukpensionerad man. Gärningsmannen var en 15 år gammal pojke. På pingstaftonens eftermiddag besöker pojken mannen, som han gjort så många gånger förut. Lägenheten är sedan många år ett ökänt tillhåll, främst för socialt utsatta ungdomar och äldre alkoholmissbrukare. Bland Landskronas socialarbetare är det väl känt att den 53-årige mannen utnyttjat ungdomar sexuellt och dessutom upplåtit ett av sina rum som samlagsrum mot att han fick se på. Som tack för titeln brukade han bjuda ungdomarna på sitt hembryggda vin. Men den 15-årige pojken är inte alls typisk för kretsen av ungdomar som brukar vistas hemma hos sjukpensionären. Pojken super visserligen till på helgerna då och då, men några drogproblem har han inte. Vänner och bekantskapskretsen, familj beskriver den här killen som en snäll, hjälpsam, vänlig, vanlig tonåring. Därför kommer det som en fullständig chock när det står klart att sjukpensionären har strypmördats och att den 15-årige pojken är den skyldig. Redan ett år tidigare hade mannen försökt få pojken att ställa upp på samlag. Den gången slutade med att pojken gav honom ett knytnävslag och gick därifrån. När mannen sen på pingstdagen året efter hittas död i en fåtölj i sin lägenhet riktas misstankarna snart mot pojken. I de första förhören förnekar han all kännedom om mordet. Men till slut erkänner han. 15-åringen berättar att han och mannen blivit osams och när mannen plötsligt tar tag i pojkens händer och gör sexuella närmanden, då slår det slint för den unge pojken. Jag tog en lina och ströp honom. Du ströp honom, hur gjorde du då? Tog linan och ströp honom, helt enkelt. Men hur gjorde du? Du sa att du tog en lina och ströp honom, helt enkelt. Men hur gjorde du? Jag tog den runt om halsen. Band du, eller drog du, eller hängde du, eller vad gjorde du? Jag bara drog. Vad hade du för tankar med den här linan? Jag var så arg. Han skulle dö, helt enkelt. Enligt 15-åringen var han ensam med mannen i lägenheten. Pojken gick in på toaletten för att lugna sig efter bråket, men det lyckades inte. Han kunde inte kontrollera sitt raseriutbrott. På toaletten fick han syn på en tvättlina som han då bet av. Med linan i händerna ställde han sig bakom mannen, la en snara runt hans hals och drog åt. Dödsorsaken var strypning, men när mannen inte dog direkt slog han honom också med en telefon och sen en flaska i huvudet. Allt detta berättade pojken själv i förhör med polisen. Men riktigt alla frågor besvarades aldrig och pojkens pappa hävdade att hans son försökt skydda någon. 15-åringen erkände nämligen det brutala mordet men ville absolut inte kännas vid att han hade skurit av två telefonsladdar i mannens lägenhet eller att han stulit några tusenlappar som mannen tagit ut dagen innan och som aldrig hittades. Pojken dömdes för mord, men även kring detta finns frågetecken. Bara två månader efter mordet så hölls rättegången mot 15-åringen här i tingsrätten i Landskrona. Processen var snabbt överstökad och slutade med att 15-åringen dömdes för mord. Men frågan är om han inte borde ha dömts för dråp. När polisen förhörde pojken så gjorde man det nämligen utan att han hade en försvarsadvokat vid sin sida. Det erkännande som polisen pressar fram var visserligen riktigt i alla sina delar. Men någonting som varken polisen eller senare domstolen visar särskilt mycket intresse för, det var det faktum att pojken faktiskt blev rejält provocerad. Och här har vi skillnaden mellan mord och dråp. Mord och dråp är i mångt och mycket samma brott. Båda kan vara planerade, båda kan vara oplanerade. Båda handlar om uppsåtligt dödande.
Men när det är en provokation med i bilden, ja, då bör det luta åt dråp. För skulden och straffet så spelar det här inte någon större roll. Men 15-åringen hade åtminstone kunnat slippa mördarstämpel resten av sitt liv. Han dömdes till vård inom socialtjänsten, vilket innebar en tids fortsatt vistelse på den ungdomspsykiatriska klinik där han hamnade redan dagarna efter mordet. Nu tycks det ändå ha gått bra för pojken senare i livet. Med åren flyttade han längre och längre från Landskrona. Idag driver han ett eget företag på en ort i Mellansverige.